Hej Mia, jag vill göra den här videon till dig för att du är en sån ungdomar människa och när du upptäckte att jag inte kunde riktigt hänga med i svängarna och så sa du bara liksom att ta det lugnt, jag jobbar till och jag har sex eller vad. Jag har gott om tid och det är väldigt ovanligt och att du även visar intresse för sjukdomen. Jag hade inte hört talas om den och då också sa du att ditt jobb som då på Försäkringskassan att du får så mycket möta eller du får prata med så mycket olika personer som har så många olika öden och olika sjukdomar och så. Och att du verkligen tog dig tid. Och det var helt jättehärligt att få prata med dig. Verkligen en varm och härlig människa. Och oss heter det månader emellan. Så hoppas jag att allting gick bra. Och synd att inte jag får veta. Men jag är jättenyfiken på hur det gick och vad det bidde. Men tack så jättemycket Mia. Att du tog dig tiden och du ska ha ett stort stort tack. För att du är en person som tog tid och ett öppet hjärta. Ja, tack så jättemycket Mia. Så här är en hälsning för mig till dig. En jättestor kram. Synd att inte jag kan lära känna dig. Att du är verkligen speciell. Tack så jättemycket Mia. Att du förklarade så fint och tog dig tid. Ha det så bra. Var rädd om dig. Och pussa en lilla eller lille. Okej, fint. Kram, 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 k